Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Oh!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ของพี Thank you.
All right.
Det stod flera stycken och snurrade på hjulet och hela nästa gång. Thank you.
Hubbel. Thank you.
Thank you.
Stora applåd ska du ha, och förväntar att du ska se dig nästa gång också.